alltså på V75 drygt 15 000 kronor. Och sex kung Edvard tror de flesta på. Ja, han är ju väldigt snabb bakom bilen, så många tror att han kommer till ledningen. Och han är ju van att vara ute mot hårt motstånd, så han är härdad. Han är det, men han har spår en bit ut bakom startbilens vingar, nummer 6, kung Edvard, men uppnämnd. Han visat tidigare att han kan i alla fall. Strax, V75-7. Lycka till, ni som har chansen på 7-1 idag. Här har vi börjat med nummer 6, kung Edvard, som laddas längre ut. Nummer 3, Titan Aerov, är snabb den första biten mellan nästa 5 med Melby Don Juan. Här kommer nummer 6, kung Edvard, ut i tredje spår. Men det är 3, Titan Aerov, där framme i täten. Vad gör Ulf Eriksson nu? Ja, men det ser ut som att han tar upp lite. Om du, Jonny Takter, ställer frågan. Men nej. Ulf Eriksson väljer att köra i ledningen med 3 Titan Aerov. Såg Jonny Takter det här, tror du, i det här skedet? Eller var det att Ulf Eriksson verkligen visade det? För han provade inte ens Jonny Takter. Nej, men precis. Så att, om man kände att Ulf Eriksson höll tempot uppe fram i täten också, så det inte var någon mening att trycka av igen. Första 500 meterna på 11,4 med nummer 5 Melby Don Juan i rygg på ledaren. Då får favoriten jobba som etta i andra spår. Det är ju en position som inte är alldeles behaglig. Ingen draghjälp och etta i andra spår. Ja, det är ju tuffast möjliga, och framförallt också nu när det är lång distans det handlar om. Då blir det ju längre distans med den tuffare resan. Och 11 Rajari brukar ju tycka om att vara med där framme, så Erik Adelsson kanske kör fram och ger draghjälp åt favoriten. Men så länge sitter han still, det är Adel som är möjligtvis på gång där nere från Köln. Som nästan såg ut i det där skedet, upp till 1000 meters passering, 1.15,1. 2 i andra spår med 4 Panther Face, 3 på innerspår med 1 OPS Fabulous. Nu kommer den, vad är det precis som du förespådde, Jennifer? Vi har i andra spår med 2 Primus Altero, och längre ner också med 10 Pastore Bob, liksom med 9 Cameron Dream. Avancemang, 11, vad är det? Ja, han trivs att antingen gå i ledningen eller gå utvändigt leda. Men svara Jonny Takter en liten bit där i alla fall. Och då får 11 Rajari fortsätta där ute i tredje spår. Det blev ingen bra för Erik Karlsson. Det där Jonny Takter inte speciellt intresserad i det här skedet att släppa ner 11 Rajari. Nej, han tyckte väl att Erik Karlsson kom för sent då, och nu ville han inte ha honom framför sig. Och nu blev en väldig körning här. Erik Adelsson är inte nöjd. Oj, vad förvånad han såg ut på den där blicken. Ja, han blev inte alls nöjd där. Han trodde att han skulle kunna få komma fram utvändigt ledan, men där var det upptaget. 1500 meters passering, 14,6. Ja, det var upptaget där. Jonny Takter valde att svara med nummer 6, kung Edvard. Ner som 3 i andra spår, 11 Rajarib. Som har gått en bra speed nu alltså. 10 Pastore Bob är på gång via tredje spår. Har med sig nummer 9 Cameron Dream, som är med där bakom i släpptåg. Nummer 9 Cameron Dream. Ja, får jättefin resa här av Martin P. Ljuse. Och bra draghjälp av 10 Pastore Bob. Och 11 Rajarib har väl inte mycket med att, i det här att göra. Just nu 3 i andra spår, 6 kung Edvard. Börjar väl också få det jobbigt i andra spår, ja, så är det. Ja, men det är det. Och ledaren ser fortsatt fin ut. Och även ryggledaren ser ut att ha lite sparat. 10 Pastore Bob upp utvändigt om nummer 3 Titan Aerov. Här kommer 9 Cameron Dream, ryggledaren för nummer 5 Melby Don Juan. Nu börjar Ulf Eriksson i ledningen också jobba. Ja, men och Pastore Bob går väldigt bra och fortsätter ute. Men det är många trötta ben nu. Torbjörn Jansson, han skrällde bullet på V75 tidigare idag. Då heter segerhästen They Don't Know. Nu är han på väg upp på utsidan med sin 10 Pastore Bob. Men invändes stretar 3 Titan Aerov emot. 3 Titan Aerov, med Pastore Bob på utsidan fortfarande invändigt Titan Aerov. Så kommer Pastore Bob den sista biten, invändigt 3 Titan Aerov, håller undan. Ja, Ulf Eriksson gjorde ju alla rätt när han inte valde att släppa ledningen till favoriten där i början. Så han visste vad han hade att åka med, och Titan Aerov, han kämpade väldigt tappert hela upploppet ner. Och Pastore Bob bjöd upp till en fin kamp, men han kunde aldrig ta sig förbi. Så var det när vi får en skräll i avslutningen i 3 Titan Aerov, och ni avslöjade båda förvånades lite grann över att kusken här, Ulf Eriksson, valde att köra i ledningen. Ja, dels var han ju inte så betrodd, det är den här som man har smyget med tidigare och försökt genom så fin resa som möjligt. Så att, ja, det var lite förvånande att man ville köra.